kör vi. Du möter Christer Sjögren och Lotta. Ja, just det. Christer har ju mött en gång tidigare, fast inte en duell utan en duett. Ja, två gånger tidigare. Dels så Skavlan i en duett, Green Grass of Home, och sen på Folkkärnskansen i Afzelius hus, Ann Linnets tusenstuga i en översättning av Afzelius tusenbitar. Sen har jag börjat skola honom med de första ABC-grunderna i teater, eftersom han, jag har honom som skådespelare i Faden, TV4s uppsättningsår den 14 maj, som är regisserad och spelar titelroller, där han gör en ganska stor biroll. Vad är det som gör Christer och Lotta faktiskt farliga på lördag att möta i final? De är kunniga. Det är alltid klädsamt med kunnighet, tycker jag. Och de är kunniga, de är kunnighet om yrket rätt igenom, från fotbladen upp till hårfästet. Det är alltid sexigt, men det är också förenat med farlighet, såklart. Så att det var väl inte det bästa paret att få möta, tycker jag. Har de något särskilt som du inte har som egenskap just när det kommer till... Ja, Christer har ju 10 år mer erfarenhet än mig. Och du då? Vad är ditt starka kort? De är genuina, våra två. Och den genuiniteten vill jag påstå att jag delar med dem. Så att vi är ganska lika på många sätt. Sen om sanningen, min sanning... Det finns ju min sanning. Och så finns ju den sanning vi delar, att Eiffeltornet ligger i Helsingfors, eller hur? Nej, men det är att jag har en bättre låt än vad de har. Så är det. Lasse Holm är en jättebra låtskrivare. Men den här gången har Gesson och Ted Ström gjort en bättre låt. Så är det. Och det tror jag att de håller med om.